Då är det och välkommen till detta specialavsnitt av Talang och ledarskap och Heja framtiden som gör ett litet samarbete där vi sänder poddavsnitten på båda plattformarna. Så Talang och ledarskap som tidigare hette Personal och ledarskap och Heja framtiden. Idag gör vi avsnittet i samarbete med CoachHub och vi har äran att få gästas av Fredrik Hammarsten och Tom Runesson från CoachHub. Välkomna hit! Välkommen Fredrik! Tack så mycket! Välkommen Tom! Tusen tack! Ska vi börja lite med vad CoachHub är och gör egentligen? Det är Berlinbaserat och har funnits ganska länge globalt men bara två år i Sverige. Ja men det stämmer. Så CoachHub är ju en digital coachingplattform och som du säger vi grundades för fem år sedan och har ju vuxit enormt snabbt och finns nu globalt i över hela världen egentligen. Och cirka 800 anställda. Och vad är digital coachning? Ja, men det är precis vad det låter, att man får tillgång till en, en certifierad affärscoach. Att utveckla sig själv med hjälp av. Och det här har ju varit någonting som är ganska lokalt. Och nu när man kan göra det digitalt och träffas. Så kan man ju verkligen nå ut mycket mer skalbart och göra mer mätbart. Just det. Och du är alltså kundansvarig kan man säga? Stämmer. Eh, stämmer. Och Tom, Senior Behavioral Scientist, beteendevetare på svenska kan man nästan säga? Ja, det kan man nästan säga. Ja. Vad blir din roll? Um, jag agerar då expert på det när det kommer till forskningen bakom coaching. Uh, och sen så hjälper jag kunder i olika skeenden, i både implementationen av coachingprogrammen också, uh, sen uppföljandet och utvärderandet och, och så får det att passa in strategiskt. Och idag är alltså 3500 coacher anslutna till den här plattformen. Och 1000 Enterprise-kunder. Det måste ju ha varit perfekt när pandemin rullade in för digital coachning. Ja men det var det ju. Och, och som sagt, fem år sedan. Så att vi, var, vi grundades ju innan pandemin. Så det var ju... Men det är klart att det blev en extra våg och ett extra tryck där många företag, HR-avdelningar, learning and development-avdelningar letade efter sätt att hur kan vi göra det här digitalt. Så det är klart att det blev en extra push av det, absolut. Mm. Och vad, om vi ska definiera då coaching, vad är det vi lägger i det begreppet egentligen? Ja alltså, Det finns egentligen lite olika definitioner där om man kollar i, i litteraturen, men generellt sett så innebär coaching ett, ett partnerskap mellan en coach, eller en coachie, eller en klient, där coachen då hjälper klienten att uh, gå igenom en självreflektiv process för att få djupare insikt i sig själv, sin omgivning, och då med syfte att uh, öka välmående, prestation och att man når upp till sin potential helt enkelt. Sen finns det vissa grundbitar som är karaktäriserar coaching så det är ju att det är väldigt lösningsmålorienterat. Det fokuserar på styrkor och värderingar snarare än kanske svagheter. Och sen så är det ju en process som är väldigt självdirigerande så. Det det är, det är klienten som sitter i förarsätet hela tiden. Och, och Fredrik, ni fokuserar på globala stora kunder, Enterprise-kunder. Mm. Mm. Och har då tusen stycken sådana här. Varför är det just de stora bolagen som är extra intressanta? Ja, men det har väl att göra mycket med skalbarheten. Och jag menar, vi, vi utesluter ingen kund egentligen. Men det är vårt fokus som du säger, Enterprise och medelstora företag. Men om du tänker dig ett, ett stort globalt företag med verksamhet över hela världen. Så helt plötsligt kan du ju ha en leverantör som kan hjälpa dem med de här behoven över hela världen. Och i och med att vi har coacher som pratar över 70 olika språk, finns 90 länder, olika tidszoner, så det blir det en fantastisk möjlighet eh, jämfört med hur man jobbar traditionellt. Så att det blir eh, framförallt framför tror jag som vi eh, liksom kan hjälpa dem. Och vi har ett team som hjälper dem runt hela världen också. Mm. Och och vad är styrkan med digital coaching skulle jag säga? Särskilt så är det ju den här flexibiliteten som vi vet som kommer med alla typer av digitala medium egentligen. Det här med att det är digitalt gör ju att vi kan ha det på en digital plattform och då kan vi ha andra komponenter som kan styrka upp coachingprocessen och coachingresan. Till exempel så sa ju Fredrik att man kan, ha, man kan egentligen få en coach varifrån i världen som helst, så länge man pratar samma språk och så. Och där till exempel så har vi en AI-baserad matchningsprocess då, som vi kan ha i och med att det är ett digitalt medium. Och då kan man välja sin, i början av sin coachingresa kan man välja sina preferenser och sen kan man bli, blir man då matchad till mellan tre till fem coacher som man kan välja själv mellan. Så det är väldigt smidigt på det sättet att kunna välja sin coach helt enkelt. Sen så finns det ju Eh, lite andra bitar också som är på, på plattformarna. Så man kan ju ha vissa microlearning, som vi kallar det, eller utbildningar eh, som man kan knyta till sin coachingresa. och sen så Det här med att det är digitalt gör ju att det, man kan samla data, att det kommer data i eh, hur coachingprogrammen ser ut. Så det möjliggör ju både för den coachande men också för ledare att kunna se hur det går det för programmet som helhet. Är folk nöjda? Vad är det för fokusområden som är relevanta? Vad är det för resultat vi ser? Där har man ju också ett HR dashboard så ledare kan kolla på detta. Och där är vi ju inte intresserade av några individer utan det, det kollar man ju på gruppnivå. Ja, och Vad är det man ser då? då? Vad ser ni för siffror och ledarna och vad ser man i forskningen? Vad är liksom vitsen med coachning egentligen? Ett bra ställe att börja på kanske när, när det kommer till ja, fördelarna med coaching kan man ju, så kan man kolla på det metanalyser som har blivit publicerad de senaste tio åren. Så är alltså studier som sammanställer resultat från, från många studier inom fältet så man kan nu få en, en bra insikt i vad fältet säger som sådant. Det är ganska bra också för det signalerar att coachingfältet har nått en viss mognadsgrad också inom forskning. Så där ser man ju att coaching då innebär en stark inlärningsprocess och påverkar ganska grundläggande aspekter hos människor. Alltså kognitiva, emotionella, beteendemässiga aspekter. Så det är ganska brett vad det är för fördelar. Om man delar då upp dem på individuella fördelar, fördelar för team och fördelar för organisationer. Om man börjar med fördelar för individer så ser man ju att det är man kan kategorisera det på under tre rubriker egentligen. Att man har alltså sociala förmågor, ledarskapsförmågor, man har olika välmående komponenter och att det gynnar lärande och prestation. Generellt sett. Och För organisationen då, vad, jag vet att ni har en del siffror på return on investment och så här. Varför är det så värdefullt att investera i den här typen av utveckling? Jag kan börja, så kanske du kan addera. Men jag tror att coachning är något så kraftfullt givet att det är just individuellt. Jag, menar, jag tänker en organisation som går igenom en massiv förändring, och det har vi ju sett inom alla industrier, jag tänker inom retail eller bilindustrin eller vad det nu må vara, så gör man ju mycket insats i olika utbildningsprogram, man ska göra en omställning, man ska förklara varför, det kanske kommer ner på olika ledarskapsprinciper, som ska, vad är det för ett bra beteende, men i slutändan är det ju jag som individ som ska vilja vara med på den här förändringen. Och då kan ju en coach, just one-to-one -one coaching, alltså individuell coaching, som vi framförallt erbjuder, bli väldigt, väldigt kraftfullt. Och få en effekt, dels för individen, men för teamet och i slutändan organisationen. Det ultimata, de mest spännande projekten som jag jobbar med, är ju just när det är stora organisationsförändringar, där man vill liksom göra det här verkligen nå till alla olika karriärnivåer. Okay, och då kan det då vara riktat att det är ett specifikt ämne eller en specifik transformation som man vill genomföra? Ja, men verkligen. Det är inte bara upp till individen att säga att jag vill gärna prata om kaffemaskinen? Nej, exakt. Jag tror att det är upp till individen och coach-coach i att liksom komma överens vad man vill prata om. Men eh, om företaget gjort en investering och det är en del av en program, men nu är det en stor digital transformation, eh, det kan handla om, eh, ja, men som vi pratar om, olika det nu, nu har vi då olika ledarskapsprinciper, eh, då är det grundbulten där våra coacher får med sig det, att den här individen ska förflyttas eh, på det här sättet och då är det det som kommer återrapporteras. Men sen om man vill prata om kaffe och någonting annat, eller man har ett svårt samtal med, med någon i sitt team också, så är det klart att det, det, det ska man inte liksom stöta undan. Nej, det är inte så här att Lasse tar min macka <laughs> Nej, men Det kan man mycket att prata om i och för sig. Ja. Så det är ett bra exempel, organisationsförändring, för det finns ju olika roller i en förändring. Alltså det kan vara att ledare kan få hjälp via coaching, att då, um, förbättra sättet man kommunicerar ner strategin på, och konflikthantering och sådana bitar. Medan att det är många individer också som är inte är ledare som också får gå igenom en, en utmanande period i förändringsskeden när man kanske blir förflyttad, man måste lära sig nya skills. Så då har man de här bitarna jag nämnde innan att man har individnivå att det kan öka lärande prestation och då att det kan få uttryck i specifika organisationstillfällen som förändringsfaser. Mm. En ganska bra jämförelse ändå i idrottsvärlden har man ju använt coacher alltså på många sätt just för att öka prestationen och man liksom är ansvarig inför någon. Och det handlar just om att man, är, man sätter upp sina mål, det är kanske de här liksom mjuka faktorerna, mental styrka och så vidare. Eh, och det är just för att få till den här extra pushen. Liksom. Eh, och det är det som coachning är ju ett så brett begrepp. Det är liksom livscoach och det är så mycket. Vi, vad vi gör är just affärscoachen och det är certifierade coacher. Som använder sig av affärsvärlden. Så det skiljer sig åt lite så. Men det är samma princip egentligen som en personlig tränare eller någon coach inom idrottsvärlden. Ja, för jag tänker ofta att coachens roll är att jag själv ska komma fram till vad jag vill förändra. Mm. Kan man säga så? Mm. Ja. Att det är, en, det är en ledande roll så att, säga, att stärka mig som individ att själv hitta mina mål. så att säga. Mm, absolut. Det är ingen som sitter och pekar och säger så här ska du göra. Nej, och sen så det här med att det är ju för individen och individens utveckling till en början. Men sen så ser man ju också att coaching har en väldigt stor ripple-effekt genom organisationer. Och det finns faktiskt en, en väldigt intressant studie som var publicerad 2013 av O'Connor och Kavanaugh där man såg att efter ett coachingprogram för 20 ledare så förbättrades då vissa ledarskapsförmågor hos de här ledarna. Sen gjorde man en social nätverksanalys också och studerade då totalt 250 personer i det här sociala nätverket runt ledarna. Och man såg att Kollegor som var nära de här ledarna, deras välmående hade också med större sannolikhet ökat som ett resultat av, mm. av coachingen för ledarna. Så man ser ju att det, det är för individen men det sprids väldigt snabbt och det är därför mm. just vi, vi pushar på demokratiseringen också, att ju, ju fler individer man kan påverka desto större ripple effekt kan man få genom organisationen. Du nämnde matchning med hjälp av AI. Har ni börjat titta på AI som coach i sig också? Ja, det har vi ju. Ja, men precis. Vi har ju experimenterat lite grann så vi har lanserat den första digitala AI-coachen då, Amy. Och ja, men det är rätt, fungerar rätt bra i den sammanhanget där man kanske har de här repetitiva frågorna. Inte vet jag om man vill förbättra sin time management eller vad det nu var. Jag ställde någon fråga till Amy. Det här är min nuvarande roll och jag vill göra en, en liksom förändring i min karriär och ta en annan roll. Och då så gav Amy mig typ fem svar. Men sen så boka in en session med liksom en riktig coach här framöver. Hur AI kommer att spela en roll i coachingen är ju fortfarande ganska oförutbestämt mm. egentligen. Och vi ser väl inte att AI kommer att ersätta en, en mänsklig coach. Liksom. Men det finns ju väldigt många möjligheter för att förstärka coachingprocessen. Mm. Alltså, till exempel kan man ju ha förberedande sessioner med, med någon AI-baserad process mellan sessioner. Ja, som från man kommer, screening. Ja, och så kommer man till sin coaching-session eh, kanske från en annan mer förberedd utgångspunkt och sen också i uppföljningen. Eh, I och med att målsättningen är så viktig i coaching-processen så allt som kan skapa en starkare kontinuitet i coaching-resan så att säga är ju är bra. Mm, jag har provat det bara i en kvart, 20 minuter med en AI-coach. och- det var ju fortfarande jag som kom fram till allting. Men den petade ändå i en riktning. så att Kan det vara så att det är så här? Och vad skulle, hur skulle det se ut om du gjorde det på det här sättet? Mm. Jag bara, ja, så, mm. så till slut så hade jag liksom landat i någon slags resultat efter en kvart. Mm. Jag bara, ja, ja, du har rätt. Det, ska, det är så här jag ska göra. <laughs> det var ganska härligt. Ja. Och, och, och helt neutralt då. Så att det finns ingen, det finns ingen liksom integritets problematik. Eller jag, jag tänker inte att det här är en person som sitter och dömer mig. utan Det är bara, mm. det är bara en algoritm som mm. liksom, föreslår saker. Mm. Äh, jag tyckte det var förvånansvärt effektivt. Faktiskt. Jag tror att det kommer, det kommer, vara, det kommer vara värdefullt just som att säga, mellan de personliga mötena. Eventuellt. Ja, men ingen vet väl vad AI ska ta vägen med jag tror att i vår roll, och menar, vi vill ju ligga i framkant och våra kunder är nyfikna så vill vi vara, liksom experimentera lite grann och få input och se vart det tar vägen helt enkelt. Man mm. um, pratar ju nu om att det, det är till stor del arbetstagarens marknad och de ställer höga krav på arbetsgivare. Och man pratar om employee experience och employee branding. Och så här. Kan coachingen vara ett viktigt verktyg i att stärka erbjudandet så att säga, från arbetsgivarna? Ja, absolut. Uh, och, och det det är också där, du nämnde, employee experience, alltså man ser ju att preferenserna från arbetstagare, man har fått djupare insikt i preferenserna hos människor idag men de har också förändrats tror man de senaste åren. Då, från att vara fokuserad på mer traditionella förmåner som lön och, och, och så, till att nu verkligen handla mer om vad är det för upplevelse ni kan erbjuda mig, vad är det för arbetsupplevelse, alltså employee experience. Då. Nu finns det ju avdelningar som fokuserar på employee experience bara för att konstruera en, en bra arbetsupplevelse genom olika faser i arbetslivet. Och Det är många top-down-strategier och man har ju också Employee listening så att man liksom gör pulse checks. För hur bra mår människor? Hur motiverade och engagerade är man? Och Sen så är det vanligt att man har de, de här top-down-strategierna men coaching blir ju ett verktyg som man kan erbjuda till sina anställda för att de ska kunna arbeta med sin arbetsupplevelse inifrån egentligen. Och, och alltså arbeta med sin arbetsupplevelse baserat på sina behov och sina mål. Och eh, där ser man att coachingen har ju också en väldigt stark tendens till att få folk att stanna kvar i företag då. och jag tror att en stor anledning är att man kan arbeta till högre grad, man kan optimera sin arbetsupplevelse helt enkelt. Så finns det inte en risk att man sitter i en coach och bara nej, men jag, ska, ”jag ska röra mig vidare, mm. Så, jag är värd bättre än det här”? Mm. Ja, nej, men det, det, det kanske finns sådana scenarier men det finns ju också jättemycket in för man, man tänker på, det är många som behöver lite hjälp kanske med att ta reda på var man vill ta sig i karriären. och där finns det väldigt mycket olika alternativ inom ett företag. Man kan, man kan komma fram till med sin coach som gör att man... Och det har ju väldigt starka psykologiska effekter. Men den biten tänker jag med att det finns risk att någon liksom går vidare. Och, och är det så, så är det egentligen bara bra för individen och organisationen. Jag jobbade ju många år på LinkedIn och det var samma sak. Uppdatera din LinkedIn-profil. <laughs> är det inte risk att de då blir... Hittad av rekryterare. Ja, det är lite samma sak här. Att om någon verkligen upptäcker vad de verkligen är passionerade över. Då är det vill väl bara fantastiskt. Och förhoppningsvis är det på arbetsplatsen. Är det inte det, ja, men då är man ju inte attraktiv som arbetsgivare. Så det är liksom... Jag tror bara är en, en, en bra hjälp att bli ännu bättre som organisation. Mm. Jag tycker också att det, det signalerar en viss typ av omtanke också. Att erbjuda coaching. Men också ett förtroende. Att... att... Vi, vi, vi tror att du vet också uh, vad som är bäst för dig själv. Här får du ett verktyg så du kan jobba vidare med det. Mm. Och vad är det för typ av coachning ni erbjuder? Då? Det finns väl olika sätt att angripa det här? Vi är ju mest fokuserade på individuell coaching. Så det finns ju också grupp och teamcoaching Men jag vet inte, du kanske menar mer olika fokusområden som ledarskapsutveckling? Och, och, ja, till exempel. Och, för att där har vi ju väldigt många exempel egentligen mm. på olika... Och nu är det ju, det har ju varit ledarskapsutveckling som har varit det dominanta, men man ser ju att det förändras ganska mycket och det finns ju för olika initiativ. Det finns också coaching som är en del av diversity and inclusion initiativ, high potentials och sen också coaching som en benefit som man kan ha då som ett bredare utbud. Och sen organisationsförändringar såklart. Mm. Det är väldigt... ja, just det. Du som sitter med kunderna, mm. vad är det de efterfrågar mest? Det är det just en transformation man vill liksom gå igenom? Jag skulle säga att det är liksom den röda tråden. Men många gånger när vi kommer in så kan det handla om att det är ett specifikt ledarskapsprogram. Eller några specifika ledarskapsprogram. Det är, det är oftast där vi kommer in. Och vi får liksom visa framfötterna att de är nöjda med oss. Men, och vi har haft de här Hypertential och andra, men, men de mest spännande och de stora omdanande är just de här förändringsprojektet, där det är liksom tre femårsplaner. Ja, men vi har ett spännande exempel, det är våra tyska kollegor i och för sig, då. men jag menar, bilindustri som ställer om, de ska bygga sin factor of the future. Man har lagt miljardinvesteringar, men man vill liksom riskminimera och erbjuder då alla olika karriärnivåer, möjligheten att prata med en coach, just för att det är en så stor förändring hur de ska arbeta. Så det är inte bara liksom verktyg och processer, utan det är jag som individ, hur, ska jag, hur ser jag på den här förändringen? Och som du säger, det är ingen som kommer säga hur du ska göra, att du ska, de ställer dig frågor, hur tänker du här? Mm. Så de projekten ser vi mer och mer av, de här står där vi faktiskt kommer in. Och då är det, andra, det är det ju inte alltid HR och learning and development eh, som är liksom köparna, man säger utan det är en transformation officer eller något liknande. Ja, Okej, okay. mm. och, och som du var inne på Tom, med eh, ringa på vattnet, så att säga, om ledare blir mer självreflekterande och eh, får coaching hjälp eh, så skapar det positiva effekter på grupp och organisationsnivå. Skapar det här liksom tryggare arbetsplatser eh, och trevligare arbetsplatser skulle du säga? Är det svårt att mäta? Nej, det, fin det finns sådana um, studier som kollar på det, på, särskilt på teamnivå. Och man har ju koncept som uh, um, psykologisk trygghet, eller psychological safety också, som är uh, ett ganska populärt uh, begrepp nu. Alltså hur pass väl folk är villiga att ta sociala risker uh, när det kommer till att stå upp för det man tycker och tänker. Och också uh, när det kommer till arbetsprocesser, att man vågar experimentera och, och, och ta lite risk utan rädd för att bli straffad och kränkt. Så där har ju klart ledaren en väldigt stor roll att spela i det. Men sen är det ju klart allas ansvar att och skapa en, en trygg arbetsmiljö, psykologiskt trygg arbetsmiljö. Uh, men det blir lite olika komponenter, så för ledaren blir det ju den här som sa, självreflektiva processen, att den leder till ökad förmåga att kommunicera och att vara inkluderad, leder såklart till en tryggare arbetsmiljö. Sen finns det också om man kollar på individnivå, att ibland kanske man är lite, man kan kommunicera det man tycker eller det man kanske står emot på ett bra sätt så att det, är, det också kommer på ett respektfullt sätt. Jag hade faktiskt ett exempel från mig själv för, för ett tag sedan där jag Uh, det jag sa emot eller gick emot lite och uh, jag tyckte att det fick inte riktigt den effekten jag ville. Så jag, jag diskuterade faktiskt det med min coach och kom ut i slutändan att det var, jag hade nog kunnat kommunicera det också på ett bättre sätt. Så det, det går ju från båda hållen. Det är bara le, både ledare som ska skapa miljö men sen är det ju varje individ också och sköta den kommunikationen. Ja Just det, så ni har egna coacher också. Vad har det gett mm. uh, dig? Ja, men jag har haft förmånen att eller tillgång till en coach redan när jag var på LinkedIn och på andra arbetsplatser. Eh, olika, jag, menar, jag har varit ledare och ja, men då är det oftast att det är hur du utvecklar ditt team och ditt eget ledarskap. Eh, jag har haft exempel också i karriärbyte när jag liksom ju, just gjorde den här diskussionen. Eh, men, ja, men senast hade vi, vi ska ha en, en samling med vårt extended team här nu i Berlin om tre veckor, och då pratade jag med min coach om det, att ja, det ska bli så kul och spännande, och ge mig energi. Och då, då ställde hon just den här frågan, ska ni show up? Liksom, vem, vem är det? Vilken Fredrik är det som, som du vill representera på något sätt? Och det fick mig att tänka till, då? jag ska ju bara komma dit och ha lite skönt med kollegorna, och vi, vi ska vara någon businessplan. Men, men den här vikten av inte för att man ska tänka för mycket på sin omgivning, och och men det är någonstans så. Vem vill jag vara? Vill jag vara den här innovativa som kommer med nya idéer? Eller vara mindful, liksom. Så det är ett exempel på vad det har gett mig. Mm, häftigt. Mm. Jag har faktiskt också ett exempel som har varit ganska starkt för mig. Eh, det senaste. Och, eh, alltså jag har ju min roll nu, så ska jag ju framträda expert i olika sammanhang, alltså på och mm. just nu i denna podcasten. Och, uh, jag har haft väldigt uh, jobbigt med att uh, tänka att jag måste kunna allting eller att det kan komma frågor som jag inte kan svara på. Och uh, Jag har haft uh, lite kämpigt med att sätta de här, uh, mycket press på mig själv. Mm. Så det är ju sådana föreställningar som man har gått med som, som man inte riktigt tänker på och just coachandet har Äh, fått mig att öppna upp och, och kunna tänka om när det kommer till de här föreställningarna. Äh, så att äh, resultatet blir att jag är inte lika stressad innan sådana här moment. Jag kan sova bättre. Det blir roligare. Du äh, att släppa perfektionistbeteendet? Äh, ja. ja. Mm. Det är ganska bra. Mm. <laughs> äh, nu har ni funnits i äh, två år i Sverige. Mm. Och äh, globalt har ni 700 anställda. och äh, hur ser liksom den svenska expansionen ut, eller utrullningen? Ja, men vi fortsätter, vi har en fin kundbas. Vi gör olika marknadsaktiviteter, lokalt event. Det är ju både att förstås att vi vill ha nya kunder som ser kraften i det här. Men också expandera de vi redan har. Alltså det finns så mycket att göra på de kunder vi redan har idag. Så att jag menar, det, det, det tar sin tid men det går. Trots att det är lite ostadigt med ekonomi och så vidare. Så är just sådana här tjänster. Ja, det, det är ingenting som man drar ner investeringarna på direkt. Så det går fortsatt bra. Och sen så tänker de som jag har, har. Bara min erfarenhet. Det senaste så känns det som att. Ja, som sagt. Förändringsprocesser är väldigt viktiga. Och det finns också ett, ett starkt fokus på kultur. Arbetskultur känner mm. jag. Att, det ska vara en psykologiskt trygg miljö. Att det kan, man ska ha en coachande kultur också hos ledare. Så det, det är väldigt kul att det är sådana här spännande fokusområden som, som är relevanta just nu. Mm. Bra, tack snälla Fredrik Hammarsten och Tom Runesson för att ni kom hit. Tack, tack så mycket. Det. Studion på Roslagsgatan i Stockholm. Och det här är alltså avsnitt av Talang och ledarskap och Heja framtiden i ett samarbete och tack snälla CoachHub för att ni är med på detta. Vi har nästa gång med något annat. Jag heter Christian von Essen och kolla in våra respektive plattformar för mer information. Tack för att du lyssnade.